Kära vänner, det drar minsann ihop sig. Och som alltid, det rullar dit som det lutar. Ja, det är ordentlig dramatik nu. Det är ingen hejd på utvecklingsförloppen som konvergerar så att vi kan stå på en punkt och titta på hela världens reaktionsmönster och konstatera. Gud, de måste tycka bra om oss i det här landet. Det är en ny vecka. Vi skriver den 11 oktober 2021 och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, det här är ju lite speciellt, det får man ju säga, och de här institutionerna som helt plötsligt börjar komma i ljuset av verkligheten om i allmänhet och de svenska i synnerhet skulle man väl kunna säga, verkar ju vara lite moraliskt tvivelaktig natur. Sanningen tycks vara den att en svensk Stockholmsbyråkrat definitivt inte kan knyta sina moraliska skosnören överhuvudtaget. De får gå i träskor, som sagt. Eller ja, i alla fall trasiga skor för att uttrycka sig lite metaforiskt. Ni ska emellertid ha det största av tack som vanligt för det ni gör. Det här går hur bra som helst och som sagt, det här spelar oss rakt i händerna, häpnadsväckande nog. Det verkar som att det är någon form av dator som nästan har räknat ut allt det här, hur det ska bli liksom. Någon form av strategidator, kanske lite maskininlärning eller sådär kanske, eller någon, ja, någon form av konstig apparat helt enkelt. Och ja, det finns ju sådana som heter kvantum, det börjar på Q, ja. Men som sagt, vi måste gå olika vägar beroende på att det här är ett väldigt litet land och omvärlden är väldigt stor. Och det handlar om att omvärlden ska förstå. Och då är det inte läge att komma med svenska pedagogiska initiativ i alla lägen. Om vi uttrycker oss lite som så då. Och ja, det är väl rätt så tacksamt just nu i det här landet att bedriva den här typen av verksamhet. Vi befinner oss i ett mycket, mycket bra läge och det vet omvärlden också att vi gör. Och de här institutionerna är ju några stycken faktiskt rätt internationellt kända också, däribland då Nobelstiftelsen. Och minsann, om jag inte missminner mig, jag tror det var så här att det var någon form av Nobelföretag inblandade i alla fall som inte slapp undan Nürnberg så där helt hastigt och lustigt som en del andra bolagsstrukturella intressen gjorde. Om ni tittar på den här profitoverlife.org eller profitoverlife.com, jag kommer inte ihåg vilket det är. Och ja, då finns det om de här Nürnberg-rättgångarna och det är inte så svårt att hitta det där om man säger som så. Och där finns de här djävulens kemister och allt det här och de här bolagsstrukturerna i IG Farben och så vidare och så vidare. Och det är naturligtvis att i Ryssland för länge sedan då, om vi då ska koppla in på de här Nobelprishistorierna då, så ja, det är ju vad det är. Och i Ryssland var han då känd som handelsmannen i död då. Det var mycket vapenproduktion och såna här grejer det här handlar om. Det handlar om olja också naturligtvis. De så att säga grundläggande teman som har funnits inom industrialismen under dess framväxt. Och det här fredspriset har ju alltså alltid varit vad det har varit och det har alltid haft ett och samma syfte. Det är alltså ett rent opinionsbildningspris och det ser man ju faktiskt om man tänker efter lite på sådana här fina människor som Al Gore och Barack Obama och sådär. Så det haltar ju lite grann det där, va. För all del också så kan man väl säga att det finns en och annan donna i bortre Asien som också har fått det där. Och det är också konstigt att numera anklagad för människorättsbrott och sådana här prylar. Det är ju konstigt det här alltså. Är de så dåliga på att bedöma det där i Norge? Mm. Ja, så kan det vara, så kan det vara, så kan det vara.
Det lär visa sig emellertid. Och man ska nog inte förvänta sig för mycket i den ändan. På tal om det här med explosioner då, alltså, och Nobel då, det var ju lite dynamit och sådär inblandat i det där. Och explosion i flerfamiljshus i Luleå och en till sjukhus var väl tydligen någon som satt och höll på med svartkrut eller motsvarande där då. Och det är naturligtvis hela havet stormar på nätet då, va? Det måste vara muslimerna alltså, det måste vara islam. Måste det ju vara, såklart. Medan svenskarna är som vanligt en, ja, det är bara moraliska föredömen helt enkelt. Och de är inte alls dömda att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Det är helt enkelt fel. Eller så är det ju inte det. Eller så är det ju inte det. Jaha, The Merchant of Death is back. Nobel Prize becomes the Soros Prize. Och det blev ju naturligtvis fantastiskt. Och ja, under hans livstid var då vapen tillverkaren och dynamitens uppfinnare Alfred Nobel då känd som The Merchant of Death. Och det var ju för övrigt också George Bush farfar då, som tillsammans med en Samuel F. Pryor var de amerikanska Merchants of Death. Och det kan man ju minnas lite sådär kanske. Och familjen Bush har ju sedan länge haft ett gott öga till familjen Wallenberg och de företeelser som de bedriver. Verksamheter alltså. Och det kanske har sin grund lite mer historiskt, och det har vi ju pratat om rätt många gånger, och det kan vara bra att i det här läget så man har en förståelse för varför det blir som det blir. Kanske sätta sig in lite mer i hur de historiska perspektiven egentligen ser ut alltså. Det är nog rätt så bra i det här läget faktiskt. Och där har ni ju naturligtvis det här med att fördjupa er på karlnorberg.se. Det är väldigt praktiskt och bra att göra det. För övrigt ska ni ha tack för gåvorna på Swish och Patreon. Och sen ska ni ha tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och ja, det är fantastiskt egentligen. Och det här kommer ju tillbaka nu bara. Det blir det här som jag beskrivit i, ja, evigheters evigheter då i alla fall. Men ja, det här med att betala kaos och destruktion som George Soros står för, alltså de här regnbågsrevolutionerna då, destabiliseringsinsatserna för att destabilisera samhället för att kunna göra regimbyten, det är ju sånt som faktiskt leder till motåtgärder då, eller kontraåtgärder eller kontrarevolutionära insatser från de som bekämpar den djupa staten. Och det här är ju någonting som har planerats väldigt, väldigt länge. Och det har vi beskrivit rätt många gånger nu, att det här är ingenting som man har hittat på då när Donald Trump blir president. Det här har pågått i evigheter, höll jag på att säga, men väldigt, väldigt länge. Och hur länge exakt, det vet väl ingen så där, men vi kan ju sträcka det långt bak, alltså, så det är alldeles säkert. Och vi förstår ju att man förstod att systemet skulle bli skuldmättat samma sekund man kom på idén med att införa det. Alltså det är vi helt medvetna om. Och ja, vad ska man säga? Nobelkommittén, de har då gått fulla cirkel nu och är tillbaka här och finansierar de här jävla revolutionerna och så igen. Och tiden då Alfred Nobel fanns verksam i med sina bröder i Ryssland, den var när den var. Kan vi ju lägga till då, för säkerhets skull, ifall någon hade missat den lilla detaljen. Ja, ja, och det var som det var. Jaha, och Xi Jinping, han utlovar en återförening med Taiwan, och det är det som är, eller vad som är bäst för Kina. Och de här Shanghai-furstarna då, de skrattar ju inte sådär våldsamt mycket, alltså den del av Kina som kan ses utgöra kärnan i den djupa staten i Kina. Och de garvar ju inte hela tiden nu. Och Kinas president Xi Jinping utlovar en fredlig återförening med Taiwan, rapporterar flera nyhetsbyråer. I ett tv-samtal sa han att det ska och måste genomföras och att det är det bästa för Kina som helhet. Samtidigt sa han att taiwanesisk självständighetsseparatism är det största hinder för att åstadkomma det här. Och
Ja, det kommer inte att sluta gott för de som glömmer sitt arv, förråder sitt land och försöker splittra landet. Och sen kommer det något väldigt konstigt. Xi Jinping nämnde inte explicit den senaste tidens spänningar och de kinesiska stridsplan som flugit in i Taiwans försvarszon. Men han sa att ja, det här med Kinas inre angelägenheter, alltså det är ofta det här uttrycket kommer till användning. Har vi hört det förut? Det har vi gjort. Och det är nog så i den här typen av pedagogiska sammanhang där jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt, att det faktiskt är på det viset. Att man använder så att säga portalfraser ofta för att liksom det ska ge anslag och leda tanken. Det kan vara så att de här som räknar på de här utspelen, alltså hur, vilken tid ska ligga var, hur ska det här hållas ihop rent processuellt, alltså så att det inte blir massa glapp och stand. Det handlar alltså om folkbildning, det handlar om opinionen, det handlar om att kratta manegen, alltså skapa en optik som gör vidare information mer möjlig att motta utan att det blir för mycket, så jag säger, gnissel och gny, eller då kognitiv dissonans kan man ju säga då. Och ja, ni förstår ju vad det här är för någonting nu, och det är bara att så att säga hålla i hatten och åka med, för det här är planerat och vi måste göra vår del, och vi gör vår del och vi måste öka det, och vi får ett enormt stöd ifrån omvärlden i det här, och vi får ju naturligtvis stöd av den stacklade svenska mediekåren också nu, som är tvungna att göra en massa saker som de inte alls har lust med. För internet minns ju trots allt. Internet minns vad de har sagt, vad de har uttryckt och så vidare. Och jaha, SVT Aktuellts oberoende expert hävdar att Europa har genomgått en period av ovanligt vindstilla och torrt väder, ett YouTube-klipp. Och ja, vad ska vi säga? Är det så där verkligen? Eller är det inte så här? Släpper de inte på älvarna då? Något. Det där vattnet som kommer rusande ner i Ljungan uppifrån dammen i Nordanede till exempel. Det har ingen. Det regnar på vägen alltså. Eller? Det är inte så att de släpper förbi någonting här. Och i trängslet gör de ingenting heller. Och Ljungan har inte haft högt vatten heller. Kanske. Nej, jag vet inte. Det finns ju fler dammar. Det finns ju massor med dammar där. Så det kan ju ja, släppas lite här och var för att hålla ner. Man vet ju aldrig helt enkelt. Så det är ju underligt det där. Och så är det elbrist. Och sen påstår Boris Johnson att han ska byta namn till Boreas. På grund av att de skapar så mycket nordanvind. Mm. Med de här elmotorerna. Eller, oj, generatorerna. Ja, sådär. Vi vet ju inte riktigt. Men som sagt, det är ingenting hänger ihop överhuvudtaget. Och det här går ju ut på nu mera att klimatfrågan ska då dödas och begravas en gång för alla. Man måste ju ta en sån här i tag. Det går liksom inte att ta alla på en gång heller. Och då får man ta de här med som lite mer övergripande effekt. Då får man ju börja städa i dem då. Och det är lite av det här dilemmat som man kanske har då. Det har väl inte kvantatorer som räknar på det här naturligtvis. De räknar ju bästa sättet direkt såklart. Men man säger så annars i mellanmänskliga sammanhang kan man ju kanske tveka ibland om vad som är klokast då och angripa då, och man tycker, en del tycker att 5G är det vi ska satsa allt på och bekämpa, och någon annan tycker att de här dödsmördarvaxen är det liksom viktigaste på hela jorden, och någon annan tycker kanske till exempel att det valutafinansiella systemet styr trots allt ekonomin och kan ju vara rätt viktigt. Det här med, det vore ju fördel om vi hade ett som fungerar i alla fall. Och för annars blir de andra lite underordnade, så då kan ju varken det ena eller andra fungera. Läkemedelsindustrin är noll utan ett valutafinansiellt system, och det är ju faktiskt 5G också. Det kommer inte bli så mycket ringande hit och dit och sådana grejer, och ingen kommer kunna jobba med och
hålla drift i de här systemen utan att det finns ett sånt fungerande valutafinansiellt system. Så någonstans så måste man bestämma sig då, vad ska man kraftsamla på eller till för någonting. Och det är väl ganska bra. Man ska kanske lägga insatsen där man så att säga får högst verkningsgrad också. Det kan nog vara bra. Och plånbokskärlek är ju som sagt ingenting som Sverige lider någon sådär stor brist på faktiskt. Utan det finns det rätt gott om i det här landet. Jaha, men Kina har i alla fall väldigt dåligt med el då. Så där, apropå ingenting. Den här energipandemin har ju gått och blivit globalt nu då. Det sprider sig överallt va. Är det inte Libanon så är det Kina, så är det England eller så är det något annat då. Och det som är gemensamt för alla de här, det är ju det här med kraftförsörjningen alltså. Det är där det här egentligen är den springande punkten då kan vi säga så här. Och där kommer ju den här lite märkliga företeelsen in i bilden då, att alla de här länderna har faktiskt inte kommit på att det är ju ganska bra att ha koll på det där. Det ska kanske inte vara så att enskilda intressen sitter på spakarna för att kontrollera en sån samhällskritisk funktion. Och det är ju liksom ett kanske där som är i underkant då när det gäller sarkasm. Alltså. Det är en skönmålning nästan. Vi får faktiskt kamma till oss lite i de här sammanhangen. Och inte springa på rädslan för att få ett stigmatiseringsbegrepp. Och det är klart att det är ju hela jävla gänget där, de här jävla brödlirarna då. De kommer ju bara vröla. Kommunism! Ja, visst. Jo, det. Ja, och kapitalismen funkar bra tycker ni då? Eller? De här monopolen vi har nu, de var jävligt bra. Alltså. Och för övrigt tycks de växa fram även i Kina, eller har gjort det i alla fall under tidigare tid här nu. Men nu tycks det vara slut med det. Mm. Ja, det där är ju någonting att fundera på för många. Det är uppenbart. Maricopa County har nu erkänt att man har suddat såna här röstsedlar och flyttat på, eller röstresultat i datorer och flyttat på valdata. Och det där blir ju liksom ett riktigt jävla, ja, det blir pilsnerbuskis helt enkelt. Och det bara väller på i den ändan och det kommer bara bli värre efterhand som tiden går nu. Det kommer inte bli på någonting annat vis, eller på något annat vis. Och ja, vad ska jag säga, flyget ska bli grönt säger man då, och ja, det där är ju någonting. Nu börjar man ta upp de här mer, vad ska vi säga, absurda vinklarna på det här, av det enkla skälet att nu måste folk faktiskt se det här. Hur mycket vill man betala för den här klimatneurosen då? Man får ju dra den bogen också naturligtvis. Hur mycket är ni beredda? Är ni beredda att svälta ihjäl allihopa för att rädda den här miljön? Utrota allt mänskligt liv. Är det poängen? Är det en möjlig väg i det här? Och om inte det är en möjlig väg, ja, vilka ska få överleva då? Vilka ska få leva och vilka måste dö i det här? Och så vidare. Nu måste man dra de här frågorna till sin spets för att folk ska tänka till. Liksom. Vad är det här för någonting? Vad kommer det här ifrån? Är de här historierna eller narrativen eller legenderna eller vad vi ska kalla dem för, är de rimliga i förhållande till verkligheten överhuvudtaget eller är det någonting annat? Det här måste man faktiskt göra klart för sig själv lite mer än vad vi har lyckats med hittills i det här landet, för nu blir det så att säga skarpt läge. Och vi har en massa energi i det här laget, eller i landet, och den kan vi faktiskt göra eller förbruka mer klokt helt enkelt. Och ja, det är ju en del så där kvar att göra naturligtvis, men vi är på god väg i alla fall, vi har fått upp farten. Miljöpartister vill styra SVT:s nyhetssändningar är väl kanske en over the top signalering som heter duga. Om nu då de här, ja, SVT och de här ska då föreställa någon form av allmännyttigt folkbildningsorgan då kan vi väl säga, då kan ju inte de här särintressena
som politiska partier, de får ju inte vara på och fingra på det här alls. Nu är det ju som det är med den svenska institutionaliserade korruptionen och de här styrstrukturerna som finns på SVT till exempel och vilka som sitter var och det här. Det är liksom ingenting som skiljer sig i några avgörande delar från vad man kan förvänta sig när man börjar snoka i det där, om vi säger som svåra föreslår att ni gör det här med nu i, när ni har tittat klart med huset. Det är inte så svårt det där, och SVT är vad det är, och men bara för att det är vad det är och är rätt så dåligt som det är, så ska man nog inte göra det till något värre i alla fall än så länge. Då kan vi nog, ska vi göra det till det då eller mer, då ska vi nog göra om det till något bättre i så fall. Och det kan man ju säga att svårigheten att få fart på folkbildningen, den är ju exakt noll all den stund som man beslutar att de här SVT och så vidare ska faktiskt ägna sig åt det de utger sig för att göra. Inte bara någon läpparnas bekännelse, alltså, de ska i verkligheten bedriva folkbildning och upplysning. Och det kanske man inte kan göra med den här uppsättningen människor som man har haft, eftersom de uppenbarligen har haft en lite annorlunda prioritetsordning för sitt verkande inom upplysningsverksamheten i alla fall. Det är säkert så, ja. Ja, och när man börjar köra upp sådana här klimatpropagandistiska varianter, då kan man nästan utgå ifrån att när det börjar svida i plånboken samtidigt, då blir det rätt många som tycker att det där är ju liksom lite dumt det där som de har hållit på med hela tiden nu, när jag funderar lite närmare på när det kommer drabba min plånbok på ett svenskt och ja, moraliskt fördelaktigt sätt helt enkelt. Ja. Nya rapporter om störningar på Facebook och Instagram kommer in då, och naturligtvis i alla de här sammanhangen så gäller ju det att man måste kanske stänga ner delar eller hela. Delar kanske också, eller hela helheten under någon period för att så att säga uppgradera lite till andra funktioner, och det är något som sker hela tiden, och så att säga planeringen bakom det här, det är gjort av sådana som kan räkna på väldigt, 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 väldigt många omfall, och som dessutom har tillgång till oändligt mycket information i princip. Och med våra mått mätt som människor så är det naturligtvis helt otroligt, en helt otrolig mängd information som man har att mata i det här. Och det blir ju naturligtvis helt andra utfall av när man mäter in så många parametrar i ekvationen hela tiden. Och det går så fort som det gör. Men det här har alltså hållit på väldigt länge. Väldigt länge alltså. Och nu kommer vi kanske kliva lite neråt igen då i tiderna i det här. För det är väl dags att göra det då. Man kan till exempel kan inte avslöja eller sitta och skrika liksom att kvantumdator förkortas ofta Q är på internet. Det är kanske inget. Så det är inget gehör, för du måste ju få liksom något gehör för själva budskapets signalvärde först. Den kan du väl möjligen släppa det efter en tid. Men det kan inte börja och säga, för det kommer ingen lyssna på det där. Liksom. Tycker jag, jävla skit, orkar jag inte mer. Liksom. Utan så förståelsen för vad den här jävla kvantdatorn är för någonting. Den måste komma, eftersom man kan säga så här, den kommer lite på, i media nu på bredare front. Och då kan man väl utgå ifrån att när man gör det, då är väl så att säga själva den andra delen, då är man ersen krattad så långt då i alla fall. Nu är det läge att tala om, alltså att den här typen av planering, det använder man då artificiell intelligens för att göra. Så, eller som Steve Bannon har sagt någon gång så här, it's all about quants liksom, så. Och det kan ju vara bra att komma ihåg nu i vad som kommer, för det gör det. Helt jävla säkert. Ja, nederländska aluminiumtillverkare stoppar produktionen på grund av dyr el. Och det är också speciellt här nu, alltså. Om de nu stoppar tillverkningen på grund av dyr el, men då får ju inte folk någon lön då där. Eller så. Det är ju någonting som är, det slår ju liksom direkt ut nu. Nu måste folk börja fundera. Hur mycket ska en enskild egentligen människa, individ, betala för energikonsumtionen och varför? Vad ska det bygga på liksom? Och varför ska det vara så? Och eftersom vi inte har haft den diskussionen överhuvudtaget, vi har ju alltid haft, istället för att liksom utgå från behovet, så har vi liksom lyckats få det här till att bli någon form av partisering eller polariserings,
frågar, eller den ena gänget tycker det ena och de andra tycker det andra, då så ställs de här emot varann och sen tjafsar de och så skriker de att det är frågor om person och såna här grejer istället. Så själva sakfrågorna, de kommer liksom aldrig upp, och de som inte förstår att det är liksom meningen att ha det klimatet här, de måste faktiskt tänka efter lite grann. Det lönar sig inte att rösta på politiska partier av den anledningen, bland andra anledningar. Det är inte meningen att det ska löna sig att rösta på. Det är inte meningen att befolkningen ska bestämma någonting. Det har aldrig varit meningen överhuvudtaget. Och det är ju faktiskt rätt bra att tänka på nu. Det är inte, ja, som Arthur Engberg sa en gång där 1921 då, liksom, att det är inte kungen, det är inte regeringen. Det är huset Wallenberg i det här landet. Och sedermera även på en hel del andra platser på planeten, så kan vi säga. Det visste i och för sig Arthur Engberg redan då. Ja, ja. Elpriser kan emellertid gå hur högt som helst, säger man nu. Och från negativa elpriser till rekordhöga nivåer på några dagar. Det är en effekt av flera faktorer som skapar en perfekt storm på den svenska elmarknaden. Det här är något vi får vänja oss vid, säger elmarknadsanalytiker Christian Holz. Och frågan är ju alltså, elmarknad? Men finns det till och med handel med finansinstrument? Alltså, finns det till och med sånt alltså på el? Ja, det finns det ju. Ja, men de handlar med pengar som handlas på elmarknaden. Mhm. Men är det riktigt rimligt det då? Innebär det ingen fördyrning, det är en effektivisering. De här människorna som håller på med det där, de drivs nämligen av allmännyttans intresse främst. Eller? Så gör de inte det, nej. Eller så gör de inte det alltså. Ja, så. Ja, ja. Och som sagt, det är ju lite speciellt det här med de här färgrevolutionerna och det här politiska etablissemanget som har orkestrerat det här. Och det här, det innebär ju då att om de här politiska etablissemangen har orkestrerat de här, så ja, de har använt de här färgrevolutionerna i till exempel USA då, men man skapar oreda och instabilitet, man destabiliserar helt enkelt. Och man har ju, det är ju liksom färgrevolutionsstrategi som används hela tiden, och det här har ju är ju någonting som man har varit medveten om från den sida som Donald Trump spelar för då, att det här har ju pågått länge. Och det här har man ju förstått för länge, länge, länge sedan, va? Och man har ju, alltså man kan säga så här att ursäkta. När det kommer till exempel till Latinamerika, så vet man ju, man ser ju mönstret hela tiden. Det är inte så att underrättelsetjänsterna missade det där. Och det måste ju funnits rätt många inom underrättelsetjänsterna i till exempel USA som tyckte det var helt otroligt konstigt det där. Att hela tiden kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen gick till det här lilla jävla landet och deras telefonbolag liksom. Och deras kraftförsörjningsbolag. Det måste ju de ha tyckt var helt märkligt alltså. Men de måste ju ha förstått att det var ju liksom, ja, risky business big time. Men efterhand som de kollar hur mycket inflytande har de här egentligen. Hur länge har de funnits här, de här intressena? Då blir det ju lite annat. Helt plötsligt. Det får man ju tänka på. Mm. Jaha. Det här är ju någonting som kommer upp nu allt mer. Alltså det här, vad är en... Vad är definitionen på en sån här färgrevolution? Och vad är syftet med den för någonting? Och då har man ju alltså någon som den sidan som motverkar den djupa staten, har man ju då alltså planerat det här strategiskt. Hur måste de här spelen gå? Och tro mig när jag säger det, verkar helt... Ni får tro vad ni vill naturligtvis, men det får alla göra. Men man visste att det måste komma en typ av händelse som skulle dölja det ekonomiska systemet, det visste man. Hur säkert som helst. Och man kunde räkna ut vad det skulle hamna i för något. Man visste att den här covidiotin låg, eller kronviruset eller vad man ska kalla det för, låg i pipen. Mm. Och man har snappat upp det här.
Och Joe Biden, han använder inte argument att Donald Trump har försökt döda sin egen befolkning genom bakteriologisk krigföring till exempel, eller biologisk krigföring. Det gör han inte. Nej. Ja, nej, men man får ju tänka till här nu. Vad är det här och hur djupt är det här planerat egentligen? Hur mycket har de vetat om vad egentligen? Men man får ju säga så här alltså, att om det nu går som människa och ser enskild människa så här och sitta och säga att, eller räkna ut det här, då är det väl själva fan om inte de där rätt så väl tilltagna strategiska staberna med sina kvantatorer kunde göra det här. Det kunde de alltså, det är helt säkert. Ja, och nu är det bara att gå in och läsa på olika sidor. Det finns då på det här Patel Patriot då, om det här med devolution. Det finns väldigt bra beskrivet och det är det som gäller i de här sammanhangen. Det finns inget annat. Man har vetat att det är han Cash Patel där som håller på med det där. Och det här är ju någonting som faktiskt människor måste börja fatta nu. Det här är ingenting som bara händer. Det är ingen slump. Det här med elpriserna är ingen slump. Det här med covid-historien hit och dit är inte heller någon slump. Och allt det här finns då integrerat i den här strategiska planeringen som vi ser spela ut sig framför våra ögon. För öppen ridå alltså. Och det är meningen. Det kommer att bli bra. Men det kommer också att ta så lång tid det behöver ta för att vi ska ha ett tillräckligt stabilt underlag för att kunna genomföra de förändringar som måste genomföras. Och det här är ingenting som våra svenska politiker har någon större koppling till, det som kommer. De är ju numera på det klara med den nattgamla isens lutning där de befinner sig. Så är det också. Jaha, det är naturligtvis otur för den här kvinnan som är formellt anklagad för att ha stulit Pelosis laptop och hon sålde ju den och så vidare då. Det är ju synd och då kan ju ingen ansvara för hur de där kommer ut liksom, och vem som får tag i vilken information och såna här grejer. Det är ju naturligtvis så. Hon får väl ta den smällen. Vem vet, hon kanske tar den med ett leende. Så kan det ju också. Och det är väl lite varning för Edward Snowden modus operandi där alltså. Igen då. Jaha, det är ju universitetet i Hongkong, så ska man flytta på en minnesstaty då. Och det här är ju symbolik naturligtvis och det handlar om att skapa opinion. Vem gör vad och varför? Vems symbol är det där? Vilket opinionsbildningsmässigt signalvärde hade den där statyn egentligen? Och så vidare. Och återigen, det är viktigt nu att komma ihåg att man ska inte förledas till att tro att Kina är en homogen entitet. Och det är därför det är extra viktigt för de svenska medierna att framhålla att det är en sån hård och brutal diktatur. Och därför ser man ju inte i svenska medier så där särskilt ofta då i alla fall att Börje Ekholm sitter i ledningen på Alibaba där och den här Josef Tsai som var med att starta Alibaba tillsammans med Jack Ma, han kom ju faktiskt direkt från Investor och så vidare och så vidare, så allihopa är på Nasdaq då det här. Man talar ju inte så mycket om det av den anledningen att då ser det ju inte riktigt ut som att det är en hård och otrevlig diktatur. Och man får väl nästan säga så här att den här första diplomaten i västerlandet, att han hamnade i Sverige där då. Det hade nog varit lite i säck innan det kom vi på. Så med hänsyn taget till att när han väl hade blivit försvarsminister så var det första han gjorde i princip var att ge bort kontrollen över telekominfrastrukturen till Ericsson. Jag vet inte exakt om. Men det är inte jävligt bra maskerat. Det är inte, nej, det är faktiskt inte så bra maskerat. Det är nästan lite ludermässigt maskerat skulle man kunna säga så här.
Vi tog lite minnenas parad igen. Vi gör ju det här då och då. Och vi tar upp den här med Donald Trump. Då med angående 9-11 då 2001 när det här inträffar då. Och han är ju ganska klar över vad det här är för någonting och vad som gäller i de sammanhangen. Har han glömt bort det? Har han ändrat sig och bytt uppfattning? Står han för någonting annat nu egentligen? Förstår han ingenting? Är han bara dum i huvudet och är orangehårig? Eller är, hur är det här egentligen? Han bara gissar, han bara blev... Han hade lite tur, hamnade på jobbet, blev president och sådär. Och, ja, sen vann Joe Biden av honom och sen så var det ingen mer. Okej. Eller så är det på ett annat vis. Återigen, det här. Det är det svenska sättet att resonera på det vi just hörde mig uttrycka. Så är det inte, helt enkelt. Det är på ett helt annat vis. Och det bör man komma ihåg hela tiden nu. Och här har vi en annan detalj som kommer naturligtvis i det här. Och det handlar återigen om Kina. Och jag vet inte heller riktigt vad man ska säga. Det är ju rätt så givet att naturligtvis har, om vi ser till den här försvarsministern då som tidigare var då diplomatambassadör i Stockholm då. Och hans förehavande kontakter med Jan Myrdal och så vidare och så vidare. Här. Mm. Så ja, naturligtvis finns ju den djupa staten ordentligt nedkörd i fundamenten i Kina. Det tror fan det alltså. Och mitt i de fortsatta amerikanska anklagelserna om SARS-CoV-2-viruset som orsakar covid-19 flydde en kinesisk biolab, ja, arbetare då i Wuhan. Hur har de kinesiska och ryska regeringarna uppmanat FN att se till att USA följer de här internationella konventionerna om biovapen? Och ja, under slutet på förra veckan då så tycker man då att uppmärksamhet på USAs frånvaro i den här BVC verifieringsprotokollregimen då alltså. Och man tycker då att från kinesisk sida att man, ja, ett juridiskt bindande protokoll ska läggas till BVC då och att under övervakningsmekanismens funktion bör mobila biomedicinska team sättas in för att undersöka användning av biologiska agenter och att hjälpa till att bekämpa epidemier av olika ursprung alltså. Och nu känns det ju som man börjar röra sig mot, ja, vad ska vi kalla det för, det här med gain of functions då då. Och då hamnar vi i den här, ja, vi hamnar bland stamceller och vi hamnar bland gensaxar och så vidare i det här. Och det kan man ju fundera lite på vad det kan föra med sig i förlängningen. Och om man sätter det ur perspektivet av telekom och kraftförsörjning så är det samma jävla gatadress igen alltså. Och det finns inget annat sånt konglomerat på den här planeten. Jaha, och Kinas, ja, reunification, alltså återförening med Taiwan kommer definitivt bli uppfylld, säger då Xi Jinping, när spänningen ökar under den dagen då, i lördags. Och det kan man ju tycka kanske är lite speciellt, men ja, så var det ju det här med de här svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Kina fortsätter att uppfatta Taiwan som en utbrytningsprovins mellan myndigheterna i Taipei upprepade gånger och avvisat Pekings förslag om att hålla sig till principen ett land, två system. Kinas president Xi Jinping, han har alltså som sagt lovat att hans lands fredliga återförening med Taiwan under ett land, två system politik definitivt kommer att genomföras. Och ja, vad ska jag säga? Xi namngav inget land direkt när han varnade för utländsk inblandning i Taiwan-frågan som presidenten sa det var helt och hållet Kinas inre angelägenhet. Och det kan man nästan säga, det är ju ganska explicit uttryckt. Det handlar ju om någon.
Och han har ju, de har ju definitivt uttryckt sig i termer av att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och det är ju återigen det här, alltså markörerna som kommer upp. Då kommer de här inre angelägenheterna. Så fort det nämns inre angelägenheter så finns det en massa frågor om telekom, infrastruktur, kraftförsörjning, ja, och så vidare. Börser och så vidare och så vidare. I princip allting. Och vad kan det bero på? Vilka andra länder är det som lägger sig i då? Är det Norge? Okej, är det Ryssland? Nej, det är inte Ryssland här. Det är USA alltså. Ja, till viss del är det då det. Men USA är rätt integrerat med Kina när det gäller den djupa staten, skulle man kunna säga. Det är därför Xi Jinping gör som han gör, och det är därför Donald Trump gjorde som han gjorde. Ur det perspektivet. Så är det också. Och ja, han uppmanar Taiwan att stå på rätt sida av historien tillsammans för att skapa den härliga orsaken till den fullständiga återföreningen och den stora föryngringen av den kinesiska nationen. Och ja, det är som det är nu här. Och ja, han talade då vid ett möte på fredagen då för att fira 110-årsdagen av Xinhai-revolutionen, som avslutade nationens sista kejserliga dynasti och ledde till upprättandet av republiken Kina. Vid den tiden så kan man ju lite näsvist säga att då fanns ju telefonerna på plats, i alla fall i någon utsträckning. Mm. Och det var väl lite speciellt kanske. Och de ostindiska kompanierna, de fanns definitivt i faggorna. De satt inte bara i tapeten. Så långt fram i historien. Jaha, och en federal domstol återinsätter den här kontroversiella Texas-lagen om förbud mot aborter. Och det här är ju inte det att rätten till, att kvinnan ska ha rätten till sin egen kropp. Det är inte liksom det det här handlar om i grund och botten. Utan det här handlar om fosterhandel, och framförallt kanske då den internationella fosterhandel som upprätthålls av Planned Parenthood International, som startades av svenska RFSL, som är då Riksförbund för sexuellt likaberättigande i grund och botten, alltså, och som har sån här rolig regnbågsflagga som av en händelse då HBQT-rörelsen. Och det är också så där, någon skrev förtjänstfullt här, när det gäller den HBQT, är det ju väldigt märkligt det där med bi, om det finns oändligt många kön, varför är det där bi för kvar? Man kan väl inte ta bort det? Det verkar ju märkligt. Men, ja, ja. Ni förstår ungefär vad det lutar åt för håll. Och ja, som sagt, de ägnar sig åt politiska revolutioner, eller regnbågsrevolutioner, som alltid ligger då, ja, på linjen eller lite innanför linjen för vad man kan ta dem för direkt. Utan det här måste man då mäta ut ordentligt, och det här har ju fungerat ganska lång tid ändå, får man ju säga. Men nu är det betydligt svårare när informationen rör sig så snabbt på horisontalplanet och människor faktiskt kommunicerar vad som händer. Det är ju lite sådär bra att tänka på faktiskt. Jaha, och ja, det här med vad som händer i USA, och det blir naturligtvis ett väldigt, väldigt väsen nu på många håll. Så är det ju. Och en del spelar över så att det liknar ingenting. Och det måste bli så. Vi måste få tillräckligt många att förstå tillräckligt mycket om verkligheten den här gången. Jaha. Och i Stockholm har man en viktig eltunnel genom, eller under stan då, sådär, som blir försenad efter vattenläckage. Och det här är ju lite speciellt faktiskt, med alla de här tunnlarna under Stockholm. Och det här har vi absolut inte hört det sista av. Det finns en hel del historier kvar att lära sig känna till i de här sammanhangen. Och vi får väl se, helt enkelt, hur mycket som kommer när, men allt ska upp i ljuset av verkligheten. Det är alltså ingen idé. Allt det vi har upplevt i form av krig och umbäranden och elände och skit, det är ju konstruktioner.
för att gynna enskilda nyttomaximeringsintressen. Och ju mer av det här smörjan som är allmänheten till känna, som de känner till alltså då, ja, ju mindre blir möjligheten att återupprepa de här jävla spektaklen. Och det är faktiskt viktigt att komma ihåg nu i det här. Det är ju det som är liksom själva tryggheten framgent. Det är inte liksom att folk ska lära sig rabbla 8 lagar utan till. De ska förstå varför det är så här. Vad hände annars? Hur kan det bli annars? Varför är det inte lämpligt med att ha enskilda nyttomaximeringsintressen som har kontroll på kraftförsörjningen? Men vad då för jävla perfekt storm på elmarknaden eller elcertifikatsmarknaden? Vad är det för jävla dumheter? Det är ju liksom inte... Vad ska den här jävla elmarknaden göra för någonting? Eller vad ska de här jävla kraftverken göra för någonting? Ja, det finns ett energibehov. Hur mycket behöver man egentligen? Hur mycket ska individen ha? Och varför ska landet tillverka det här? För att fungera inte samhället och så vidare och så där. Och vilka funktioner borde inte kunna ligga under enskilda nyttomaximeringsintressen? Varför inte? Därför då får vi inget samhälle. Det är omöjligt. Det är helt givet. Om vederbörande strävar efter mer makt, då har vederbörande snart all makt. Och det är ju inte lämpligt. Och bli offer för nycker och som man säger att befolkningen har ingenting att säga till om då. Nej, men det verkar ju jättelämpligt. Det verkar verkligen jättelämpligt. Och jag tror någonstans att om människor bara funderar lite på det så kommer de faktiskt att inse att det där är ju inte så där jättebra alltså faktiskt. Det är ju inte så himla lyckat. Men som sagt, det kräver ju ändå så att säga en viss moralisk bildningsnivå. Man måste kunna knyta sina moraliska skosnören alltså. Det går inte, man tappar dojen annars. Så får man gå chipskudd liksom. Eller barfota. Det är bra att komma ihåg de här sakerna faktiskt. Och det här med el är ju en sån central grej. Och det är väl viktigt nu då att tänka på att det är otroligt att man har lyckats lägga rabarb på så mycket av kraftförsörjningskontrollen på den här planeten som man har gjort. Och det handlar om dammar. Det handlar om näten. Det handlar om växlar. Det handlar om allt som ett samhälle är beroende av i princip. Ja, och den här historien med den 6 januari. Handlingar om stormningen ska lämnas ut, säger då Joe Biden. Och det är ju lite bra faktiskt. Det kan ju ingen klandra Donald Trump för, om Joe Biden lämnar ut dem där. Och då slår man naturligtvis på att det här kommer ju drabba Donald Trump då. Ja, vi får väl se. Och är det så att Donald Trump har gjort massa dumma saker, då ska han såklart stå för det. Precis som han ska stå att han har pushat ut det här vaccinet. Om det nu visar sig att vaccinet är ett dödsmördargift. Jag menar, då har ju Donald Trump uppenbarligen medverkat i någon form av högmålsbrott och säger att ja, angrepp med biologiska vapen på den amerikanska befolkningen. Och han kan ju ta generalstabskåren med sig då och ställa sig i kön till galgen. För det är ungefär vad det handlar om då i så fall. Och det märkligaste av allting, det är att man inte från demokraternas sida eller Joe Bidens sida angriper det. Så att säga, varför nappar man inte på det här nu då istället? Eller tror man att vaccinet funkar? Det kanske man tror. Mm-hmm. Det kanske man tror, ja. Mm. Alltså, hur många sätt kan det här egentligen vara på? Hur många sätt kan det här vara på? Det är dags att fundera på det nu för fler. Jaha, och Nobelpristagare, Facebook prioriterar att sprida lögner. Och det kan man ju säga att... Det gör det, har gjort det. Och det är återigen det här som folk har väldigt svårt att ta till sig. Man kan inte gå in i det här utan att ha kontrollerat eller ha kontrollera de här techjättarna. Det går inte. Det är precis som när man ska ta
i Irak där då för att sno en massa olja och grejer och ställa till krig och elände och sen så här, hela med arabiska våren där och upprullningen och Syrien och hela det här. Och det är kvantatorer på andra sidan som räknar på det här också. Och man kan ju säga att ja, man har haft klart för sig rätt mycket om båda, från båda håll under rätt lång tid alltså. Så är det. Alldeles, alldeles säkert. Och ja, i en vinnarintervju passar mottagaren av Nobels fredspris Maria Ressa, som är då rätt så anti-Donald Trump kan vi säga, om vi var lite snälla, på att rikta en känga mot Facebook. Sociala mediejättens algoritmer prioriterar spridningen av hatiska och ilskna lögner, säger den filippinska journalisten till Reuters då. Och det kommer ju fram då att man har fuskat med Dutertes valvinst till exempel i de här sammanhangen och Facebook har påverkat allt så. Och det är naturligtvis så. Men, och det var alldeles säkert så att Donald Trump vann det där valet med, på valfusk. Gjorde han ju, fast det var demokraternas valfusk som han kapade. Och då kunde inte demokraterna klaga. Det blev katastrof. Det var därför det blev som katastrof. Helt enkelt. Och de kan fortfarande inte beklagas över det. Men de har allt, alltså. De har verkligen haft allt under hela tiden. Så, i de här sammanhangen. Inklusive vaxtjossan, liksom. Och de här datorerna är inte så jävla dåliga på att göra det de gör faktiskt, som många tycks tro. Man får ligga i ordentligt bara för att hänga med, skulle man kunna säga. Det är så. Jaha. Facebook har inte svarat på hennes kritik, men har i samband med den senaste tidens anklagelser från en tidigare anställd förnekat att man gör något fel. Visselblåsaren menar att Facebook sätter vinst före arbetet och stoppar spridningen av hat och desinformation. Facebook gör det de ska göra enligt den här strategiska planeringen som finns. Och ja, vad det ska utvecklas till eller utmynna i sen, det återstår ju att se, men det är ju ett rimligt antagande. Det är ju trots allt att de här kommunikationsplattformarna fyller en så viktig roll, precis som flera länder har kommit på nu, att nej, det där borde nog kanske egentligen vara hållet av samhället det också. Då kommer det vanliga gänget igen, kommunism, kommunism, kommunism. Men kommunismen, vänta nu här, den där han från, som var i Sverige där, han var så där, han var ju kommunist, för sägs det i alla fall, men han, och kompis med Myrdal, och på tal om Planned Parenthood och liksom hans föräldrar kanske, jag vet inte, men ja, och den här kommunismen verkar vara en konstig kommunism där, och sen blev det där med växlarna och sen det där med Josef Tsai och Alibaba och Nasdaq och så vidare och så vidare och så vidare, och, så vidare, och, så vidare, så här. Och vem fan håller i kraftförsörjningen då till exempel i, ja, den här stora dammen, eller för vilken jävla damm som helst såklart. Vem är det egentligen? Vilken part är det? Vilka intressen är det? Hur i helvete kunde de stenhårda kommunisterna vara så korkade? Va? Ja. Varför tyckte du liksom... Varför fanns det västerländska dårar då som... Ja, Brzezinski och Kissinger och de här... De tyckte det här med kommunismen var en rätt så bra grej och... Mm. Hur kommer det sig egentligen, det där? Jaha, vargavintern kan få upp elpriset hur högt som helst. Och det låter ju speciellt, får man ju ändå säga. Vi kan ju sitta där och skoja om den här jävla hundralappen eller tusenlappen, drog vi till med sen på slutet där, men, och för diesel. Men det stannar ju inte vid det här. Det här går ju inte, uppenbarligen. Svensken reagerar ju inte. De kommer ju hellre svälta och bli sjuka bara för att kunna åka och jobba för att tanka bilen. För annars har de ingen identitet, för utan jobbet så finns de inte för sig själva. De identifierar, människor i allmänhet i det här landet idag identifierar sig inte med sin egen moral och känslogrund. Sina känslogrundande värderingar. Det är inte det som svensken av idag i allmänhet identifierar sig med. Utan det är yrket
och vilken bil man har, vilken typ av hus man bor i och så vidare. Och ändå så är livet meningslöst utan känslor. Och när de här illusionerna som bygger upp då de här känslogrunderna och värderingarna faller samman, då blir det ju ingenting kvar. Då blir det tomt. Och ja, att uttrycka då för 15-20 år sedan så här, det stora problemet kommer ju liksom inte att bli alla de här yttre grejerna, som visserligen är jättestora problem också, men det kommer ju bli insidan på svensken. Nej, svensken ska konfrontera sig själv och sina känslor. Och svenskens förmåga att sätta ord på sina tankar och känslor i det här, den är ju i princip obefintlig numera. Språkvården har varit mycket, mycket, mycket effektiv i den meningen. Det finns inte mycket till precision kvar i det beskrivande förmågan då av de emotionella delarna. Alltså det är ju jättestora delar av befolkningen har alltså klara svårigheter att skilja på begrepp som själ och självet och egot, vad det är för någonting, och egots roll för självet och så vidare så här. Det där är liksom ingen självklarhet på särskilt många håll, om man så säger. Och det är kanske dags att tänka på det. Och vi har ju skrivit, jag har i alla fall under många, många, många år skrivit oräkneliga artiklar om det här då. Och det är ju en klar förbättring nu, ska vi säga, sista månaderna sådär. I det här, ur det perspektivet. Och det innebär ju liksom att folk har börjat röra sig där någonstans i alla fall. Men det å andra sidan har då fått som konsekvens också att det här, ja, de psykosociala ohälsotaken, eller ohälsotalen då, de har ju rätt så mycket då, kan vi säga. Men det var ju som sagt ingen stor överraskning att det skulle bli så. Det kan bara bli så. Det kunde aldrig bli på något annat vis liksom. Och sen har man, i alla fall jag då, försökt då liksom att här, titta lite så här och kanske tänk där eller så. Men det där är ju svårt alltså. Det där krävs ju att man har tålamod och sätter sig och läser och tänker och funderar lite. Och det är ju en uppgift som vi har oss tillhanda nu, alltså, som är rätt grannlag. Alltså, det är inget lätt jobb på det viset, eftersom ja, det här med andras känslor och deras förståelse för sina egna känslor, det är ju deras bord alltså. Men hur skapar man så att säga ett pedagogiskt upplägg för att förklara det här? Och då är det ju återigen det här med att man kanske ska akta sig lite för det här med att ta till sådana storheter som man faktiskt inte kan leda i argument till saklig grund. Det kanske inte är så bra, va? Och då blir det religion igen då av det här. Och religion är ju inte särskilt tryggt så på det viset. Det är det ju inte. Det är ju någonstans gjort för att reglera någonting. Och det kan ju möjligtvis vara tankar det handlar om. Det kan ju vara tankar som ska gränssättas. Så därmed är det inte sagt att alla religioner är dåliga och ingen religion innehåller någonting bra, för så är det inte heller. Många religioner innehåller jättemycket bra, så är det också. Men man sa också klart för sig att det har funnits rätt mycket klåfingrigt folk som har velat lägga rabarber på det här. Och vi kan då inte minst nämna kristendomen då och de fasoner som kejsar Konstantin och Athanasius höll på då i början på 300-talet efter Kristus. Företrädesvis vid synoden i Nicea är då. Och ja, men den här med historien, det är någonting som är lite speciellt här. Och mellan 1784 och 1878 var ön Sankt Bartolomé strax öster om Puerto Rico i svensk ägo. Ön fungerade bland annat som transitplats för andra länders slavhandel. Som vi brukar plägar säga då, det var en slavbörs, alltså vi skar upp med skillnaden. Det var inte så att vi kom dit och hade den där och andra kom dit och handlade och vi svenskarna tjänade ingenting på det, utan det var naturligtvis tvärtom.
om alltså. Det var den etablerade slavhandelsplatsen och de, man kunde inte bedriva slavhandel på så många sådana platser. Och det var ju naturligtvis ett rätt bra grej då. Då hade man så att säga ett gäng som seglade runt där nere och ett gäng som åkte ner till den här handelsplatsen och lastade och körde bara den roten då. Och ja, Stenevi här i Omnis, hon säger så här att kunskapsnivån om denna del av Sveriges historia är påfallande låg. Och det kan man väl tänka sig av förklarliga skäl naturligtvis, för det här är ju inte precis väsensskilt från den verksamhet som Ostindiska kompanierna bedrev. Inte exakt alltså. Och de Ostindiska kompanierna har ju det liksom lilla abret med sig i de här sammanhanget. Det kommer in på narkotikahandel, det kommer in på exploatering, det kommer in på den djupa staten, det kommer in på de här dolda strukturernas syften och tankar om hur ordningar ska etableras och avvecklas och hur så att säga makten inom den här djupa staten ska expanderas för att inte det systemet ska kollapsa. Och det här har naturligtvis hållit på i hur länge som helst. Och ja, Karl Gerhard skrev ju också den här Jag är ett bedårande barn av min tid. Och den kan vara värd att lyssna på, tycker jag nog. Och titta på texten, lite intressant det där. Till saken ska nämnas att Socialdemokraterna nominerade Adolf Hitler till fredspriset 38. Eller om det var 39, jag tror det var 38. Ja. Ja. Ryssland pekas ut för de skenande elpriserna. Det är ett faktum, säger då Ygeman. Och ja, det är ju väldigt, väldigt konstigt. Och hur kan det komma sig att svenska elpriser påverkas av höga elpriser nere i Europa? Vattenkraften kostar väl ändå i produktionskostnad vad den kostar per kilowattimme. Är det så att det priset per producerad kilowattimme stiger när det priset på el i Centraleuropa stiger? Eller hur fan funkar det där? Hur kan det funka? Alltså hur kan detta ens vara möjligt att slå i folk? Alla måste kunna förstå att det där, nej, så kan det inte vara. Det kan inte vara så. Det är ingen rimlighet alls i. Det här är ju något annat som gör det här. Ja, det är bra att minnas nu, helt säkert. Och Ryssland har ingen skuld i den saken. Så är det också. Jaha, och det blir lite väsen då när den här Hanna Stjärne tycker till i frågan om att de här miljöpartisterna ska bestämma i SVT. Det miljöpartistiska förslaget om att införa krav på SVT och Sveriges Radio att rapportera mer om klimatkrisen är häpnadsväckande. Det skriver SVTs Hanna Stjärne i ett blogginlägg och är väl inte i alla fall totalt skamlös i det sammanhanget, för det har hon ju rätt i. Och man vet ju inte liksom, ja men då kanske i de här frågorna så vet man ju inte riktigt vad den här miljöpartisten egentligen tycker. Det är ju, kan ju vara så att de tycker att hela jordens eller mänskligheten ska gå under då för att rädda miljön då. Klimatet. Det är ju inte liksom, uttalat på det viset. Vad ska det vara då? Ja. SvD rapporterade på fredagen att ett 30-tal miljöpartister, däribland riksdagsledamoten Rebecca Le Moine, ställt sig bakom förslagen. När tidningen ställde frågor backade Le Moine och Miljöpartiets partistyrelse yrkade avslag för förslaget. Och det är ju klart att det här är väl inte, ja, då drar man till då Hanna Stjärne igen då sådär. Och svenska SVTs rapportering ska vara oberoende och våra journalister ska stå fria att granska makten och oron. Och politiker ska hålla fingrarna borta från SVTs journalistik och hålla armlängds avstånd till oberoende medieföretag som har till uppgift att granska dem, skriver Hanna Stjärne. Och så långt, eller so far so good då då. Men nu är det ju lite, det är inte hela sanningen eftersom de är lite lätt infärgade då det de här och vad som är det allmännas intresse och inte är det allmännas intresse i det här. Och men i alla fall, det går inte att dra hur långt som helst. Och det går inte att dra till att det här gänget på Miljöpartiet som åker ur
i alla mätningar nu ska få sitta och diktera villkoren för hur det ska opinionsbildas till förmån för dem och deras frågor. Det kommer definitivt inte att bli så helt enkelt. Och det är väl någonstans en signal om att ja, det går inte hur långt som helst här heller. Faktiskt. Strömavbrott i hela Libanon däremot, det går bra. Och det kunde pågå i flera dagar. Nu gjorde det inte det sedan, utan den kom ju igång igen. Och vi har beskrivit det där, en massa grejer, den här förödande explosionen i Beirut hamn då 2020, då människor omkom och många viktiga samhällstjänster drabbades. Då har man gjorde ju återbyggnadsinsatserna, tog en väldigt fart där, och ABB var på plats naturligtvis och skänker produkter och lösningar för att säkra upp kraftinfrastrukturen, bussiga Harry och hans brorsor liksom. Och jag vet inte om man behöver egentligen säga så mycket mer om det där. Vi har ju pratat om det där. Ja, vi är ett företag som stöttar uppbyggnaden av trygga och hållbara samhällen i de länder vi verkar. Och det är vår skyldighet att ge kraftfullt stöd för att återuppbygga infrastrukturen i Beirut, där vi säkerställer en tillförlitlig strömförsörjning för dess kritiska tjänster. Jag vet inte fan, alltså det är... Ja, ja, okej då, liksom, men ja, man får se det för vad det är liksom. Och så får man, behöver inte reagera så mycket på det. Man konstaterar att det är ungefär som det har fungerat hittills. Och det har inte blivit så jävla bra då, om vi säger som så. Jaha, en australiensisk poliskvinna slutar efter en intervju i TV. Och därför då kommer hon ändå få sparken. Och det här är naturligtvis det här vanliga problemet då som dyker upp nu, att ja, det här med att bara göra sitt jobb, det är ju faktiskt inte detsamma som att ta ansvar för sina egna handlingar fullt ut. Det är ju inte det. Det går inte att skylla på någon annan liksom. Till sist, det gör ju inte det. Man måste stå upp som individ, och står man inte upp som individ, då faller man för allt. Helt enkelt. Då gör man sig till ett offer för sig själv istället. Och det är också bra att kunna komma ihåg nu. Ja, New Delhi är nära akut elkris, eller del i alla fall. Och ja, den indiska huvudstaden är alltså på väg mot energikris. Och vem som finns där, det behöver vi inte ens säga längre. Det är bara som det är. Och då kommer det i svenska medier, Expressen, Anna Dahlberg skriver att kärnkraft är lösningen i Sverige och Europa. Och så är det ju. Och då kan man säga att de här ja, kärnreaktorerna på båtarna, om vi återkommer till det där med den här Savannah då på 50-talet, det var ju en typ av reaktorer och så. Men dagens reaktorer, om man tar på den här senaste badankan då, eller det här senaste hangarfartyget och Gerald Ford-serien då, den amerikanska, då är alltså... Det möjliga effekt, alltså det är 250% högre effektivitet på att köra de här nu på restprodukterna alltså. Och det går säkert att göra det där bra mycket vassare också. Men det kravet har ju inte riktigt funnits. De kan ju redan gå så länge som ja, det är någonsin. De behöver aldrig tanka, och inte ubåtarna heller. Så det är ju liksom inte... De går ju hela driftstiden ut nu utan att tanka. Eller fylla på bränsle. Och då är det klart att prestandan som sådan är inte så särskilt intressant då, då. Den gör ju vad den gör. Och när man börjar ta upp det här i svenska medier, då kommer vi ihåg den här polariseringshetsen som var med kärnkraftsdebatten och Torbjörn Fälldin där som... körde det här chickens race-historien där och slängde ut ratten genom fönstret, så skulle han få fel och plocka fram reservratten istället liksom. Ja, men det där var ju lite sånt skojigt. Det var när man läste spelteori någon gång där, så ja, det var ett återkommande exempel. Jaha, och den här Maria Ressa då, hon ja, som kritiserar Facebook, ja, vad ska vi säga, det var... Hon ger sig på både det ena och det andra, och då skriver hon så här då då. Duterte-kampanjen var verkligen första gången en filippinsk politiker förstod potentialen i sociala medier. Inte förvånande för oss vann han.
som i många länder runt om i världen beväpnades sedan kampanjgrupper och konton på sociala medier som användes för att hjälpa Duterte att vinna presidentskapet och användes på platsen där informationen gick viralt. Och i juli 2016 när drogkriget började såg vi hat i början. Och första målen var alla som ifrågasatte morden i narkotikakriget. Det var normala människor dunkade till tystnad. Det andra målet var journalister, nyhetsgrupper. Tredje och sen fjärde var oppositionspolitiker. Samtidigt började vi samla in data på vår egen Facebook-sida. Vi upptäckte att dessa falska konton som arbetar tillsammans. Det var då vi fick känsla av metodiken. Vi hittade ett Facebook-konto som verkligen trollade alla nyhetsgrupper. Det var vår Ground Zero. Sen över 3 månader räknade vi manuellt konton som de påverkade. Vi identifierade så småningom 26 falska konton som kan påverka upp till 3 miljoner andra konton då. Och det här är ju lite så här, men Duterte, vem fan spelar han med och mot? Men det här kan man väl inte ha gjort då om man inte hade kontroll på Facebook redan, eller kunde man det? Varför stödde Facebook honom liksom? Och varför börjar med det här kriget mot narkotikan? Ja, men något krig mot narkotikan har ju den djupa staten aldrig velat ha på det sättet. De vill ha ett eget kontrollerat krig mot narkotikan, så att säga. Det vill de ju ha, men något verkligt krig mot narkotikan, det har de inte velat ha. Så vad säger det egentligen om Facebooks roll i det här? Och det är inte så att alla på Facebook fattar det där, så är det ju inte. Utan de måste ju naturligtvis tro på att de gör det de gör. Och att det är rätt. Men hur är det egentligen då? När måste de haft kontroll på det här egentligen? Ja, det här är ju frågor som man måste så att säga börja fundera på för man ska förstå varför det blir som det blir hela tiden. Jaha, och det är i Iowa Donald Trumps resa till Vita huset börjar, skriver man i Expressen, och byter då så att säga inriktning i det här och börjar då helt plötsligt torgföra signalvärden som handlar om att han kanske kommer tillbaka, eller att han kommer tillbaka valet då 2024, då så att säga skapar man ju en liten andningszon där och, men det blir ju inte 2024, det blir nog, ja, blir det 2022 så är det väl sent kanske, men det lutar något tidigare, men det är som sagt svårt att se vad. Det kan ju hela tiden komma parallella förlopp, alltså parallella perspektiv i det här. Det kan ju vara ytterligare parametrar som ska spelas ut för att vägas in, för att skapa synergieffekter och så vidare. Det ska man tänka på nu, det är viktigt också. Jaha, och då Knut och Alice Wallenbergs stiftelse håller på med stamcellernas på- och avknapp helt enkelt. Och det kan vi vara helt säkra på kommer att återkomma inom en snar framtid i de här sammanhangen som vi befinner oss i nu faktiskt. Jaha, och är det inte konstigt att den där forskningen egentligen som handlar om människans stamceller hamnar i enskilda nyttomaximeringsintressens händer? Är det rimligt det? Hade inte de här forskningsrönen gått att nå på så att säga mer ideell väg? I samhällets regi? Eller under samhällets former? Människan är för girig för det. Alltså, det finns inga människor som är så altruistisk eller så allmännyttigt sinnande att de tycker att det vore kanske mer lämpligt att bedriva saker i samhällets regi för samhällets långsiktiga överlevnad skull. Det finns inga sådana människor. Nej. Då vet vi ju det. En lite intressant grej som dyker upp nu här, det är ju en sjö helt enkelt. Och ja, vad ska man säga? Det här med planterad bevisning ledde ju aldrig någonstans när det gäller Tony Stigson där som var chef på Must en gång i tiden. Och den förre generalmajoren Tony Stigson, 53, dömdes i 3 månaders fängelse för att ha misshandlat sin förra fru. Och igår så gifte sig Tony Stigson med då
den förra fruns försvarsadvokat. Redan där är det ju någonting som är lite besynnerligt skulle man kunna säga. Men låt gå för det då. Men det som var lite mer besynnerligt med den här så att säga historien med Stigson, det var ju det här att han blev ju då åtalad då för och till och med fälld i första instans där för att ha haft hemliga handlingar och såna här grejer hemma. Och så. Men han var ju då, som man säger då, han var ju lite om så kring sig Stigson och så. Och faktiskt så visade sig sedermera då att de där handlingarna då som hade uppdagats i Stigsons hem där, de var planterade där av annan part. Och då friades han i den delen då. Men vad blev det av det där? Det var ju trots allt någon som hade planterat hem. Borde inte den som borde väl måste ändå varit lite, eller Säpo kanske rent utav, skulle väl ändå varit intresserad av vem fan är det som planterar handlingar där liksom. Borde inte vederbörande, det är ju någon som har de där handlingarna, det är bara det borde ju vara illavarslande. Ja, det borde ju liksom utredas säkert. Men det hände inget. Ja, ni förstår själva. Det där är ju lite speciellt helt enkelt. Jaha, och ja, Trump han uppmuntrar sina följare och supporters att bli vaccinerade. Det tog vi upp häromdagen igen och som sagt har han sett till att folk har vaccinerat sig med någonting som visar sig vara ett biologiskt vapen. Ja, då får väl han så att säga bära konsekvenserna av det då kan man anta. Jaha, det senaste halvåret på Antarktis är det kallaste någonsin och det kan man ju tycka är lite speciellt kanske i dagens uppvärmningstider och de flesta människor börjar ju faktiskt fatta att det är någonting som är jättekonstigt här nu alltså. Någonting är jättekonstigt. Faktiskt. Jaha, och vad ska man säga? Köp med ett slott, sa MBS då. Och då så köpte de Newcastle då, fotbollslaget istället då. Då kan man ju kanske skoja till det med. Och ja, det är ju som det är med det här. Och det här med bröd- och skådespelsindustrin, det är vad det är. Och det är inget annat. Det ska den väg dit det ska helt enkelt. Många är väl rätt så trötta på vindkraft och Boreas. Och en gång i tiden så var även Boreas också väldigt trött på vindkraft för 8 år sedan ungefär. Och då sa han att vindkraftverk och sådär, det är en sjukdom. Och sen bara svängde han och trodde att ingen skulle komma ihåg det. Så internet minns alltså. Så det. Men han gör så här ändå nu. Alltså, vad är det han gör egentligen? Han säger så här. Vad menar han egentligen? Vad är det för att åstadkomma för opinionsbildningsmässiga effekter? Finns det ett folkbildningsprojekt som går ut på att man ska få en större allmän medvetenhet? Och att det finns krafter som koordinerar sig för att åstadkomma de här effekterna på ett mer globalt plan. Finns det till och med i de här krafterna sådana som tycker att de som bor i det där lilla landet ska inte hålla på att springa och tycka till så mycket i alla lägen här och håll takten för helvete. Ja, men så. Finns det sådana också kanske till och med? Det kan ni göra faktiskt. Det kan vara så. Jaha. Och ja. Den 12 oktober så är det stort rally i Michigan, alltså i morgon. Och man kommer då vara massa patrioter där och man kommer kräva då en sån här vetenskaplig undersökning av det här presidentvalbedrägeriet som man säger nu. Och det här är bortom
vad någon kan föreställa sig, säger Donald Trump då. Och alla som bryr sig om det här landet USA alltså, skulle ta sig dit och titta på det här nu. För nu antingen så fixar vi till det här som har varit. Ja, eller ja, så har vi ingen framtid. Och det kanske man ska tänka lite på när man ser såna här jippon som partiledardebatt och så här. Det är ju inte så att det där finns i USA där borta. Och här finns ingenting. Men här har vi ju liksom inga tongångar om att det är något som behöver fixas till överhuvudtaget. För att vi har ingenting annat än den djupa staten. Det är ju så. De har ju liksom någonting annat, men här har vi inte det. Vi har en och samma grej alltihopa. Och den måste bort. Och det är en lite annan situation än vad alla andra länder befinner sig i. Och det är den grejen som har gjort det här möjligt överhuvudtaget. Så det är bara så. Jaha, och i mörkret då, och då stänger då Libanons största kraftstation eller kraftverk ner. Och man kan väl säga så här, att den som inte klarar av då att hitta ABB i ABBs roll i Libanon, får vi fan leta lite till då. Men det här är inte svårt alltså. Jag menar, blir det strömlöst och det är kraftstationer, alltså då måste de kraftbolaget, de måste liksom vara inblandade i det. Det finns inget annat. Och man kan väl nästan anta att ja, centralbanken hade tydligen ställt några ja, små löften och sådär. Då fick de igång den också, lustigt nog. Den har just varit reviderad för övrigt. Sådär. Men hur har det gått med revisionen? Det är väl inte riktigt klart. Och det blir väl kanske konsekvenser på det här just nu. I dagarna idag till exempel så kom det ju lite i de sammanhangen när det gäller centralbanken som skulle kunna ha bäring på den här revisionen av centralbanken i Beirut. Eller kanske snarare resultatet av den revisionen skulle man kunna säga. Och så har man varit lite hovsam kanske. Jaha, hur som helst, det med Tony Stigson, han var på Must. Och han var i spionbranschen. Och vad ska vi säga? Det var lite fiskelycka i en kille som heter Mikael, han var och fiskade på Edsviken där. Och ja, vad ska jag säga? Det var lite förärligt. Han fick upp en kryptografmaskin. Så här i tider som dessa. Och det får man ju säga är någonting som kanske inte händer varje dag. Annars, och i tider som mest, de här då faktiskt, ja, vad ska man säga? Det är, vad ska vi säga? Ja, konstruktionen var liten och billig med hög säkerhetsnivå. Hagelin lyckas övertyga USAs militär att köpa in den. Ja, Hagelin och Hagelin, men sådär då. Ja, tiotusentals maskiner såldes och Hagelin blev miljardär på det här. Ja, det var redan Nasdaq-fasonerna med andra ord sådär. Ja, enligt hans svåger Sixten Svensson ska samarbetet sträcka sig mycket längre än så. Hagelin hade sålt krypteringsmaskiner till 130 länder och alla maskiner ska haft en bakdörr som lät USAs underrättelsetjänst NSA läsa de krypterade hemliga budskapen enligt svågen som kallade Boris Hagelin världshistoriens största spion. Ja. Ja, ja, det kan man ju... Ja, så att säga. Boris Hagelin dog då 83 och kryptagen löst till slut ner och styckades så sent som 2018. Då var Donald Trump president, alltså ska man minnas då. Och då firmanamnet och vissa andra tillgångar köptes av svenska intressenter. One could never have guessed alltså. Sådär. Ja, ni förstår ju själva att det här är ju lite speciellt då just nu. Och ja, som sagt, det kommer mer i den ändan alldeles strax. Både centralbanken och strömmen igång, i alla fall i Libanon då. Och ja... Här hemma har vi då det här med optiken kring det här med bilarna är också intressant med laddningen. Och det där är ju en cirkus utan dess like. Och naturligtvis är det med det här med elpriserna, och det här kommer ju vara då någonting som kommer att vara en riktigt dålig affär på sikt här nu. För de som har skaffat sig den där. Även om det kanske på lång sikt så kommer det kanske bli annorlunda. Det vet vi inte så mycket om än. Men just nu så kommer det här bli lite tokigt faktiskt. Och, men för all del, det kan säkert bli lite gräl om det också, så kan folk hålla på och träta om vad som är bäst då. Och de som har köpt elbil kommer naturligtvis vara ganska så ja, miljötillvända, så där kan vi säga.
Företag hålls som gisslan i hackerattack. Och det här är ju någonting som är lite latcho. Och det visar sig då att man har då till exempel tagit Aktieinvest som är sålt från aktiespararna då. Och nu är man ju liksom inne på, ja, vad kan det tänkas vara för några skojiga uppgifter som kan komma? Och som sagt, återigen, Pelosis dator, Edward Snowden. När man ska läcka något så kan man ju liksom inte komma. Alltså hur då läcka liksom? Det måste finnas ett sätt som håller för att det där har kommit ut. Och hackning är ju ett sånt sätt i det här. Men det måste hackas också då. Sen om man döljer spåren så är det en annan sak. Mm. Pelosis dator såldes och sen kan ingen säga något om någonting som finns på den när det kommer ut. Till exempel. Och det gick inte för NSA själva att åka ut och lägga de här filerna. Så det måste ju ha kommit iväg på något sätt som var trovärdigt. Ja. Och ja, det är ju lite tråkigt det här när de hamnar i den situationen. Men å andra sidan så har väl de kanske gjort vad de har tyckt var lämpligt. Och då blev det som det blev. Och det där är ju lite, så att säga, lite löjeväckande överhuvudtaget. När, oj, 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 säger Eva Tiseus, kommunikationsdirektör på Transdev Sverige och ber att få återkomma. Ja, det är ju vad det är helt enkelt. Ja, och sen så en stridsvagnsnörd läckte hemliga dokument då i SvD. Och det kan man ju tycka är lite sådär märkligt. Det innebär ju att de här vapensystemen är ju trots allt så rätt så känsliga ur ett informationshanteringsperspektiv. Det kan man ju säga i alla fall. Och det innebär ju någonstans att är det särskilt lämpligt då att ha enskilda intressen som har tillgång till den här typen av information. Finns det ingen risk att det här enskilda intresset faktiskt tänker på att det är ett enskilt intresse att gynna sig själv och säljer den här informationen rent av till tredje part? Eller läcker den till tredje part för att koppla på det vi sa nyss? Eller om man ska vara lite krass då. Finns det ens en teoretisk möjlighet att de inte gör det? Nej, det gör ju inte det. Av det enkla skälet att om man ändå kontrollerar båda sidorna, ja, då måste ju de köpa nytt sen. Och de nytt, och de nytt, och de nytt. Och så sitter man och mellanläcker det här hela tiden. Men så skulle de aldrig göra. Faktiskt inte, för då hade någon sagt något. Det får ju vara måtta på fräckheten alltså. Ja, som ni förstår så är det ju det då. Och ja, vad ska jag säga? Det är, ja, som sagt, ett hangarfartyg och atomubåtar och såna här grejer. Det blir ju inte billigt det här alltså. Om det ska hållas på det här viset. Och vem vet, det kanske är som Donald Trump säger. Vi kommer ha jättemycket pengar över när vi inte har militärindustriella komplexet att försörja. Och så kan man ju säga. Jaha, i Litauen som är rätt så investorinfluerat skulle vi kunna artigt säga om vi vill vara snälla. Så ja, får man nu en glimt av hur livet gestaltar sig och ter sig om man inte har någon sån där covidpass då. Och det här handlar ju om folkbildning såklart. Det är ju liksom inget annat. Det här är ju ingenting som kan pågå i det är ju frågan om veckor, max, kanske månad då, men det här kommer ju att liksom, en befolkning som börjar liksom ställa sig upp och tycker att nu får vi nog göra om alltihopa och ni har varit med och dragit oss hit så det blir tack för er helt enkelt. Mm. Då kommer EU-armén, okej. Okay. Fine. Ja, ja. Exklusiva bilder har aldrig stött på något liknande. Det gäller alltså det här vraket utanför Holmsund. Och det här hålls ju i, så att säga, inom betalväg fortfarande. Och ja, det är en här fantastisk skatt som ligger där nere. Och vad är det för någonting då? Jag tror det kan ju vara lite olika saker. Men man kan väl tänka sig att
Ja, det har väl gått i ostvästlig riktning det där fartyget. Antingen har de väl fört någonting ifrån Sverige ostvart då, eller också har det fört någonting från Finland till Sverige. Det hållet då. Till exempel. Kan ju till och med komma längre söderifrån, men ja. Det verkar väl lite spännande att se vad det där är för någonting. Det kanske är något med sån här bärnsten. Det skulle det ju kunna vara faktiskt. Det beror ju på lite på tiden där, men det är väl inte omöjligt. Och det håller ju vattnet, så det vore intressant om det var det faktiskt. Jaha, stort polisiärt pådrag inför förintelsekonferens i Malmö. Och det är ju ett enormt pådrag i det här. Och det lassas ju upp nu med de här kulisserna, alltså. De här religiösa kulissernas roll för den geopolitiska utvecklingen. Och det är alldeles säkert att det här är ingenting som kan fortsätta i och med att man har blandat in kvantdatorer i den strategiska planeringen. Den har liksom inte, det går inte att hävda den hållbarheten i logiken i det här i de sammanhangen. Det kommer inte att göra det. Alltså, utan antingen är någonting då altruistiskt eller allmännyttigt syftande, eller också är det enskilt nyttosyftande. Det är liksom inget annat, det går inte att välja på då på samma sätt, och då kommer det här inte att fungera. Och det är ju det som är så att säga den svårartade stunden för den djupa staten, när de upptäcker då att kineserna har en bra mycket vassare maskin i de här sammanhangen, och de har bara färgat på. Och det är ju lite speciellt faktiskt. Stort polisiärt pådrag, och det är väl inte alls omöjligt att imorgon då kommer det att spetsa till sig en hel del då i samband med det här i olika former och sammanhang. Och ja, i den delen så ska vi kanske nämna samtidigt då att det här är ju, det här med Vilks är inte oändligt långt liggande ifrån det här, i och med det här med Barbara Spektre och så vidare. Eller förlåt, vad heter hon? Ja, nu inte Barbara Spektre, förlåt, absolut inte. Som man åkte till New York med Ingrid Carlqvist, vad är hon heter nu då? Ja, det tappar det. Sådär. Jag brukar inte tappa saker så ofta, men jag tänkte åt annat håll. Hur som helst, så det där är ju någonting, det är väldigt som Israel-vurmande på det viset, och det kan ju vara så att Lars Vilks faktiskt har fattat att Israel är vad det är ur ett kolonialväldesperspektiv istället. Och det skulle ju i så fall kunna innebära en rad olika förändrade parametrar i de här ekvationerna. Vad är det här för någonting? Hur har det gått till egentligen? Vad förändras oss och vidare? Men det kommer ju att visa sig med tiden såklart. Det är absolut säkert så alltså. Och ja, vi hoppas i alla fall att det inte blir massa jävla dumheter, men naturligtvis är risken ganska påtaglig när man flaggar upp så mycket som man gör här nu, va? Och sen den djupa staten, och så har vi Sverige, och så har vi alla de här jävla fundamentalistiska dårarna som man har underhållit här i alla olika sammanhang. Och det är ju hur mycket som är, det enda bak till Drottninggatan med bombprylen där, det var i Luton moskén det också, så det är precis samma skit finansierad av samma Saudi-gäng då i, bakom det här Al-Yamama-fonden och så vidare. Det här är inget, ja, det är inget svårt liksom så. Det är helt givet hur det här har sett ut och hur det har gått till. Och nu, ja, att man gör det här, det kan ju liksom, det drar ihop sig på något sätt nu, det gör det ju helt säkert. Och vi får väl se vad det innebär för någonting, men ja, Israels president och EU-kommissionens ordförande och så vidare, representanter från World Jewish Congress och så vidare, kommer vara där då. Och det är enormt polispådrag såklart. Och ja, vi får väl se. Det kan ju bli avslöjande åt alla möjliga olika håll det här. Så. Och ja, spännande helt enkelt. Jaha, och de här gallerierna som säljer Hunter Bidens konst då har fått då $500,000 i sån här covid-stöd då. Det är ju mycket subtil och diskret optik, och ingen kommer bli förbannad, och alla kommer tycka Hunter är bra och tycka att Joe Biden är en toppen president och så vidare och så vidare. Men det är faktiskt rätt givet. Jaha. Och Arizona-representanten Mark Fincham, då, ja,
34 eller 35 000 fiktiva röster, ja, finns det som vi har hittat då. Jaha. Ja, då är det ju som det är. Han kanske tycker att det är dåligt, eller jag vet inte. Hackare har läckt uppgifter om aktieinvestkunder, och de här kommer alltså ifrån aktiespararna från början, och det här är ju någonting som är sådär alltså. Överhuvudtaget skulle man kunna säga. Det är, ja, det skulle kunna innefatta namn, personnummer, kontaktinformation, men inte minst historisk information om kundernas ekonomi och finanser. Och ja, vad ska man säga? De där finanserna, det kan ju innehålla massor med information som går att koppla till annan information i det här. Till exempel. Mm. Och det kan väl ha gjort med viss tanke det där. Så. Eller det är det rättare sagt. Men ja, får ni tänka på vad det är för någonting. Jaha då. Kraftig ökning av psykisk ohälsa under pandemin kommer man alltså fram till, redovisar DN då. Och det är ju som sagt, ja, förekommelsen av ångest och depression ökar markant under den här perioden. Vilken jävla förvåning alltså. Ja, som en total överraskning i tider av oundviklig självbildsrevision, verkligen förvånande. Samt, nej, det beror inte på covid-19 då. Nej, det gör ju inte det, utan det beror på hur våra egna känslogrunderna och värderingar ser ut, och de kommer på skam i ljuset av verkligheten nu. Det är det som gör det. Det blir tomt. Det gamla är inte roligt längre. Det är meningslöst. Det finns ingen mening med det. Det kommer aldrig bli någon mening med det där igen. På det viset. Men sen är det så mycket sånt så det drar med sig resten. Det som man möjligtvis hade kunnat tycka var roligt fortfarande då. När, det blir i den, när man hamnar i den situationen. Men i det här landet har vi den fina grejen att det är ju inte de här R:en som är meritförteckning. Utan det är ju att inte ha fått några R. Visdom är visserligen hela tiden, det kan man inte förneka. Men, ja, det är tvärtom, upp och ner, baklänges och ut och in, som vanligt. Jaha, och Turkiet vänder sig bort från Biden och till Putin istället. Och ja, det här NATO-ledda blocket, eller NATO-blocket, är då så att säga lite på upphällning skulle man väl kunna säga. Och man beskriver det numera i rt.com också. Och ja, jag vet inte, jag tror vi har sagt lite om det här med NATO och EU faktiskt. Vad ska hända med dem? Och det kommer nu på bred front här. Och jag låter fan för självgod om jag sitter. Vad var det vi sa? Så det blir inget med det helt enkelt. Det är bara att konstatera att det blir så. Jaha, det här är ja, regeringsprioriteter eller regeringsangelägenheter. Och man vill alltså ha då, det är Gavin Newsom, Kaliforniens guvernör, som har undertecknat en lag som kräver att stora leksaksaffärer ska tillhandahålla könsneutrala leksaksgångar i sina butiker. Alltså kritiker säger att det här är inte regeringens uppgift, att Newsom har faktiskt större problem med åtgärden att hålla på med en sån där jävla dravel då. Och ja, vad ska man säga, könsneutrala leksaksavdelningar, jaha. Ja, men det är ju så lite grann med såna här grejer. Det kommer nu på slutet, kommer det se dumt alltså. Jaha, vad ska vi säga? Af Chapman har lämnat kajen, och det där är ju en lite speciell historia med den där båten. Och ja, den har alltid legat där, och den har nog saker att berätta helt enkelt. Det har ju strykit så mycket saker runt den här båten så det liknar ju för fan ingenting alltså. Spännande. Nu ska hon till Beckholmsvarvet i alla fall. Mm. Mycket intressant. Mycket, mycket, mycket. Hon får väl ändå ligga i den här kryssardockan, antar jag, längst ut då. I guess. Jaha.
Vad ska vi säga? Ja, om Sara Skyttedal behöver vi inte ens säga någonting. Alltså det är inte värt att kommentera. Och det finns så mycket, hon har så mycket tok i bagaget så det är faktiskt värt att minnas. Så det, ju mer hon kommer fram desto värre lär det ju bli. Liksom. Hon gick ju under jorden där utan att det där kom fram i så stor omfattning som det kanske borde ha gjort. Vi har i... Ja, vad ska vi säga? Ett korkat svin helt enkelt. En president som vill säkra makten över elen och han siktar in sig på metall också, va? Eftertraktad metall. Och det är Mexikos president Obrador där och det är, han kräver att statens makt över elmarknaden ska öka och förslagen möts av varningar om bristande konkurrens och dyrare el. Och han vill även att staten ska äga all utvinning av heta metallen litium och jag är inte säker på att det är så dåligt sådär men jag kan tänka mig vilka röster det är som skränar och har sig och tycker massa saker i det här, det är ju självklart alltså, men de får väl skrika kommunism igen då och konkurrens och då, själva är de ju mycket för konkurrens så länge de inte blir utsatta för den och i ja, bladet tar man nu upp att polariseringen medveten strategi för att härska genom söndring och så är det ju naturligtvis och det finns en del att läsa om det där att ta till sig i den mån man inte har förstått det där redan. Det är också bra nu här. Jaha, och någon Henrik Persson Ekdal, oklart vad han egentligen är för någon sådär, men lämnar Marbella och startar nytt i Sydafrika och läser man bara så att säga omgivningen på det här så ser man ju att det här är ju liksom ja, det är vad det är. Men det handlar ju någonstans också det här om att det här ska exponeras nu till varje pris. Det här handlar om folkbildning. Det är inte så att medierna nu här i Sverige liksom sitter och kör för att komma åt andra hållet. De vet att de inte ska komma åt andra hållet ens. Sen finns det lite kvar som drar åt det hållet för att det ska dras åt det hållet. Det ska inte bli för uppenbart vad som har hänt. Utan alla ska med. Då får man göra sådär alltså. Det här med Lars Vilks-projektet är som sagt väldigt märkligt. Och ja, som sagt, ni som har tittat på det här, hur duktiga de är på att styra bilar utomlands ifrån, eller på säga, men utifrån är ju med man då via satelliter och såna här grejer och så. Det verkar ju helt otroligt allting alltså. Och att de här kontrollsystemen har fallerat så dramatiskt alltså. Och här var ju killen som var utsatt för 2 mordförsök också och så. Som sagt, mycket mycket speciell situation och det är naturligtvis oerhört beklagligt att det har uppstått död och lidande i den mån det har gjort det. Eller i den omfattning det har gjort det och ja, vi får väl se vad det där mynnar ut i. Men det finns väl goda grunder till att tro att vi inte får reda på precis hela bilden av verkligheten ännu. Så är det väl också. Men som sagt, det kan ju komma snabbare än man anar. I USA, eller rättare sagt amerikanska medier, florerar nu en massa om intressant studiebakgrund. Den här partiledardebatten och Ericssons logga i det sammanhanget, det kan ju vara värt att notera att många amerikaner ser det här numera också. Vi kan konstatera att kokainhandeln på jorden är störd numera på ett annat sätt än tidigare och Förenade Arabemiratens polis har beslagtagit 500 kilo rent kokain till ett gatuvärde motsvarande miljard då. Och drogerna var väl gömda i lastcontainers och ja, i lastcontainers konstruktion säger polisen ett uttalande då och de har nolltolerans mot det här och ja, polisen förhindrade smugglingsförsöket efter att de har fått tips om att containern med otillåtna godset passerade genom en hamn. Och möjligen är det väl så att underlagen är rätt så dramatiskt förändrade gentemot tidigare just nu och kommer så att förbli av någon anledning och man kan väl tänka sig konstigt då den här, det låter ju bra där, men Förenade Arabemiraten, de har ju köpt en Global här också va? Mm. Men de kan lite om signalspaning de kärna alltså, det är säkert så är det ja. Och kopplade till
Stora datorer är de också garanterat. Och det behöver ju inte ens vara husses datorer längre. Om det är så. Det kan ju nämligen amerikanska justitiedepartementet kan ju ha sagt ifrån då. Att nu ska vi göra så här. Ja. För då kan man tänka sig att Ericsson är inblandade med Saab i det här med deras Global Eye och sådär. Det kan man tänka sig faktiskt. Mm. Det kan man tänka sig. Så kan det vara. Informationsfördel numera alltså till en annan part än tidigare. I shipping-sammanhang så sitter då ungefär en bataljon då sammanlagt då av olika besättningsmedlemmar på mer eller mindre övergivna såna här lastfartyg då, eller civila fartyg i alla fall, och de har ingen mat och de har inga pengar i det här. Och det kan man ju tycka är lite underligt, och det har att göra med leveranskedjorna naturligtvis. Och de är någonting i sin tur någonting som faktiskt är rätt så viktiga för den globala handeln. På något vis verkar det vara så att det finns krafter som vill störa den här globala handeln. Och de som lyssnar med global handel, de är ju så att säga inte sällan globalister då. Faktiskt. Men det här är ju ingenting för småhandlare att lägga sig i. Alltså det där är ju lite av ett eget universum som måste störas nu. Och då kommer det bli sådana här effekter som vi ser omkring oss i omvärlden just nu. Det kan vi ju också ta och minnas lite grann. Jaha, det är ju så här kan man säga, så här, Polen förbjuder kontantfritt. Du kommer kunna betala kontant var som helst. Säljaren kommer inte kunna begränsa betalningsformen, till exempel bara till kortet. Presidenten undertecknar den relevanta lagen. Det är känt när reglerna träder i kraft och vilka undantag som kommer att bli. Och ja, vad ska vi säga? Det kommer att komma på fler ställen, kan man säga. Och som sagt, Libanons centralbank är reviderad som den första centralbanken i historien, tror jag. Ja. Och när man ska in i de här centralbanksystemen och hålla på och gröta på det här viset, ja. Då kan det vara att man hittar grejer kanske. Och ja, vem vet. Det kanske till och med finns statsobligationer och hejordar. Vem vet, kanske till och med amerikanska. Jaha, något vaccin i strikt mening så är det ju inte frågan om i det här fallet då med covid-19-vaccinet. Men ja, senaste brittiska data då visar att nivån på infekterade människor då bland vaccinerade överskrider då bland den som är bland de ovaccinerade. Och då kan man ju säga så här, verkar det där jävligt lyckat eller? Hur kommer det här sig liksom? Och som sagt, det, ja, vad är det ens för någonting då? Är det ett dödsmördarvapen? Och då i så fall, så det är bara att han tar generalstabskåren och traskar iväg och ställer in sig någonstans för avrättning liksom. För så får man fan inte göra alltså. Det är inte tillrådligt alls alltså. Ja, det här är ju lite speciellt får man säga, och många är ju hårt inpantade i den ena eller andra versionen i de här sammanhangen. Att det dör folk, det är inget snack, men det har det märkligt nog gjort tidigare också. Och ja, vad ska man med det här till då? Vi säger att vi har fattat att det är något speciellt med det här. Då kan man säga så här då. Efter 5 dagars kur av Merks nya covid-19-piller som kostar $17.74 alltså att producera. Men läkemedelsbolaget kommer ta ut då $712 i USA då, med skattebetalarna med notan då. Läkare utan gränsers Lena Menghaini berättade för RT att generisk pillerproduktion är svaret alltså. Och det är ju som sagt det här med enskilda nyttomaximeringsintressen. Och vad blir det för någonting? Ja, det blir ju politik då för att åstadkomma så gynnsamma förhållanden som möjligt för att kunna tjäna så mycket som möjligt. Och sen om det innebär död och lidande så må det ju vara så efter ett tag. Det är ju en prislapp man får betala helt enkelt. Och inga annat. Och man får ju vara jävligt naiv om man inte begriper det här nu.
Och ja, om man då skulle göra en sån här grej då som man säger, man gör något och dödsmördar vaxar nu då. Hur tänker man då ur det här nyttomaximeringsperspektivet för... Hur liksom var det tänkt då? Eller den här befolkningsreduktionen eller... Eller frimurarna eller bla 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 liksom. Och så vidare och så vidare. Ja, men ni vet ju det. Sådär. Och ja, gårdagens partiledardebatt gick verkligen i takt med det globala folkbildningsprojektet. Ingen kunde missa fingerpekandet. Och det kan man ju säga, ja, det är ju vad det är här va. Det är ingen som pratar om några verkliga problem överhuvudtaget. Det är ju som, det är bara patetiskt. Och den som inte har fattat nu då liksom att röstning i det här genomkommande systemet gynnar någon annan part än den djupa staten kommer alldeles snart få erfara att självbildsrevisionen och självrannsakan, det kommer krävas mer än vad de vill alltså. Det här kommer inte bli roligt alls för många. Det där är, nu är det fan med bortom löjligt. Att behöva se då den här tralljöken Bolund och Jimsan Vimsan där liksom med, ja, det står till och med tidningarna då dagen efter då, alltså att, ja, inte pinsamt dålig teater, men nästan alltså sådär, så att, ja. Då kommer vi till lite mera om centralbankerna då, och det är ju lite eljest nästan va? Så ja, det här är ju inte någonting som man, så att säga, glömmer i brårasket. Så här. Vi börjar med att skriva så här. Enskilda banken åtog sig att sköta Riksbanken och annat om det behövdes. Det var Tede Palm som sa det en gång i tiden. Faktiskt. Angående familjen Wallenberg. Ja. Så vi skriver så här. Att nu är det här med fan dags för guldregn över stan när det har droppat klart ut i Norrström. Det är alltså en liten anspelning på, ja, med guldregn över stan låten alltså då. Och den textraden som regnade på City, the City of London då. Och det här är ju en sån grej som kommer upp nu i samband med de här Pandora-papprena, att det är ju faktiskt så här, alltså det är City of London, man säger London då, men det är faktiskt City of London som det här skiter sig för, därför det är City of London som är så beroende av, och de här bankerna som är då offshore-bankerna som är så beroende av det här. Och regnade på City så droppar det ut i Norrström. Och Norrström, det är i Stockholm alltså. Vår stockholmska tarsarna, morsarna, farsarna fått bil, det är klart det. För regnade på Fons droppar det på Pettersson. Mm, det är Volvo alltså. Sådär, jag rullar dit det lutar. Så, jaha. Riksbanken siktar nu på att flytta sitt grundläggande betalningssystem RIX till en av de europeiska centralbankens plattformar. Vi räknar med att minska våra utvecklingskostnader, säkerhetskostnader och kunna harmonisera våra standarder, säger vice riksbankschef Cecilia Skingsley. Och ja, det kan man ju säga. Man skulle kunna säga att vi räknar med att minska vårt inflytande och inte längre få bestämma allting, skulle man kunna säga också faktiskt. Mm, det kan man säga. Och sen har vi då skrivit då de här, ja, lite bakgrundskopplingar då, att genom rapporten från Försvars- och underrättelsenämnd, FUN då, som lades fram 2 september 98, framkom det var LO, SAF och Försvar som låg bakom informationsbyrån IB-affärens IB. För första gången redogjorde IB-chefen Birger Elmer om IBs uppkomst och verksamhet, och det framgick bland annat och då att Gunnar Sträng uppmanade Elmer att hålla kontakt med Marcus Wallenberg. Två av Wallenbergs direktörer arbetar vid underrättelsetjänst. Idag vet vi att embryot i IBs hjärntvättande inrikesverksamhet startades i början på 50-talet, alltså precis i samband med, med att det kalla kriget startade då. Och ja, verksamheten pågick kontinuerligt fram till B-kontoret start 57. IB bildades 65 genom en sammanslagning av den hemliga militära underrättelsetjänsten, tidigare blev T-kontoret där med Tede Palm, och I-kontoret, och den över försvarslagen finansierade hemliga säkerhetstjänsten SAPO. Vi vet genom Tede Palms anteckningar en del om Jakob Wallenbergs roll. Tede Palm skriver följande i sina anteckningar om Tede Palms relation till Marcus Wallenberg, skriver han så här då alltså. Enskilda banken åtog sig att sköta Riksbanken och annat om det behövdes.
Ja, jag kände inte Marcus Wallenberg då han träffade mig första gången. Och jag kan förstå att jag verkar obekant. De kunde jag helt enkelt inte skicka någon annan. Han ordnade också, utan att jag bett om det, en direktör som tog sig an mig när jag ville. Vid några få tillfällen behövde jag träffa en vd i något företag. Det kunde röra sig om personfrågor. Det var enkelt att få både tid och gott resultat. Men det var uteslutet att skicka någon annan. Jag måste göra något sånt själv. Ja, vad ska vi säga? Det är massa som här. Och jag har skrivit massa längre så här, men vi behöver inte ta det nu. Det är faktiskt... ja, man kan säga så här också. 1921 blev en annan bror. Axel Wallenberg, Sveriges minister i Washington. Marcus Häradshövdingen spelade bridge med Per Albin Hansson i Amaryllisklubben. Sonen Marcus Dodde spelade regelbundet tennis. Först med kung Gustav V och sedan med Gustav VI Adolf. Wallenberg har i alla år haft god kontakt med utrikesdepartementet och militären. Och de har varit med och finansierat det mesta, som Saltsjöbaden, Saltsjöbadsbanan som krävde att man byggde en tunnel genom Stadsgårdsberget, Atlasområdet, Operan, Stadshuset, på senare år för det finansierat Operakällan och Rish och Stallmästargården i Stockholm och så vidare och så vidare och så där. Och ja, jag vet inte. Kan det spela någon roll det här kanske? Eller betyder det ingenting? Nej, men det är som sagt, det här är inte lätt för resten av jorden att känna till. Och som sagt, nu har herr Knutsson varit i farten då på SVT och analys alltså. Nu är SD-ledaren Jimmy Åkesson definitivt en i gänget. Och då kan vi säga, då är det äntligen då klart och öppet konstaterat att hormedierna, eller av hormedierna, att Jimmy är en del av den investorskyddande floskeltombolan i horhuset Rosenbad. Det är väl ingenting att be för helt enkelt. Det kan väl vi konstatera. Och de som fortfarande tror annat får väl göra det så länge de nu finner det lämpligt då. Vi har en annan liten detalj här, att det är ju det här med att saker är hemliga och sen blir de militärt hemliga och sen blir de immaterialrättsliga tillgångar. Och vi behöver hitta en exakt roll. Det här handlar om en ny förstärkare man säger att man har upptäckt. Och när man säger att man har upptäckt den så är det som det är naturligtvis. Ja, vi behöver hitta en exakt roll. Till en början kommer vi att försöka öka bestanda och testa förstärkaren i olika sammanhang med telekommunikation. Därför kan vi planera försök vid atmosfärmätningar och faktiskt se om den kan fungera i en optisk kvantdator. Och ja, kvantdatorer är en slags superdator som det experimenteras med på flera håll runt om i världen, bland annat just på Chalmers. De byggs upp på ett annat sätt än vanliga binära datorer och är i vissa fall överlägsna superdatorerna, men har inte kommit riktigt lika långt i utvecklingen ännu. Och som sagt, först är saker hemliga, sen är de militärt hemliga och sen blir de immaterialrättsliga tillgångar. Så i den ordningen, så får man fundera själv vad det var jag sa nu här. Polska massprotester mot en fientlig dom, då EU-fientlig dom, och det kan man ju tycka är lite speciellt. Det är regnbågsrevolutionärerna som är ute och skriker med sina EU-flaggor då naturligtvis. Regnbågsrevolutionärerna är ju lite förtvivlade nu, de ser att det skiter sig för EU och NATO kan de inte göra så mycket åt. Den hårda militära verksamheten går inte runt och springa runt med flaggor och demonstrera på stan om att få behålla. Det går ju inte, så kan man inte ens lura svenska människor som tror att kapitalism är någon bra grej som har funkat på många platser någonsin. Ja, överhuvudtaget. Jaha, allt är planerat och det handlar som sagt om kvantdatorer. Kina kommer att dominera världen genom sina framsteg inom AI och annan framväxande teknik och USA har redan missat chansen att förhindra det här, har Pentagons nyligen avgångne programchef sagt. Vi har ingen konkurrerande chans mot Kina på 15-20 år. Just nu är det redan en färdig affär och det är redan över enligt min mening, säger Nicholas Chailan till Financial Times i sin första intervju sedan hans chockerande avgång förra månaden. Och ja, han tyckte det gick lite sekt alltså. Oavsett om det krävs ett krig eller inte är anekdotiskt. Men Kina som har prioriterat artificiell intelligens, maskininlärning och cyberfunktioner är på väg att få global dominans och kontroll över allt från medieberättelser till geopolitik, insisterade han. Och det här med att få kontroll, det är alltså så att de här grejerna som vi pratar om här, det är saker som planeras och det använder man de här datorerna till helt enkelt. Man, all den här massdatainsamlingen som har skett, den används även ur det perspektivet för att göra bedömningar hos preferenskartorna hos
befolkningar eller ända ner till individnivå i det här. Det är viktigt alltså. Så. Och så, då är så att säga, då har man ju, ja, vilken, det är ju den myllan man mäter då. Så här ser det ut. Och skickar vi ut den här signalen i den här omfattningen så får vi den här effekten. Och därför är det möjligt att göra det här folkbildningsprojektet. Eller rättare sagt, det är omöjligt att misslyckas med det här folkbildningsprojektet. Men det vill också till att inte vi sitter på arslet och bara glor. Vi måste prata med vår omgivning. Vi måste upplysa våra medmänniskor om vad det är som håller på att ske och varför. Och vilken roll vi spelar i det här. Som land och individer. Land, befolkning och individer ska jag säga. Jaha, och naturligtvis Anders Fog, han är ju vad han är. Och ja, han tycker ju i alla fall att det är ju fan patetiskt att man inte kan slänga in 2% av BNP i försvarskostnader. Det är bara 1,4% i Danmark och det är patetiskt, säger Anders Fog då. Och jag vet inte. Ja, frihet och fred, det är inte gratis. Det kostar pengar. Och han uppmanar myndigheterna att satsa extra mycket nu på att stärka dansk frihet. Ja du, jag vet inte. Ja, det är svårt att med folk som vill hålla på och göra bort sig på det här viset. Så. Jag vet inte. I de här tiderna är det också så att den här kontrarevolutionära insatsen då, som motverkar de här jävla revolutionsambitionerna då, de är ju så att säga en lite annan grej. Det handlar ju i på färgrevolutionssidan så handlar det om att så split och så mycket det bara går då, medan man nu på då kontra revolutionära sidan då så blir det ju lite grann då, man måste ju dämpa det här man, på det viset. Och en metod att göra det här på är ju till exempel då att man får en demokrat då att tala om då i CNN då att hon önskar att Biden var lik Trump. Och så vidare. Så då försöker homogenisera det hela i den utvecklingsriktningen istället. Och det är ett av metodvalen man gör nu och kommer att göra mer av. Alltså. Och det här är ju lite sådär, lite svårt för många att ta till sig. Och Kina stoppar brittiskt kött efter larm om galna kosjukan. Ja, och det drar ihop så både det ena och andra sättet också. Är det lite kvantumbetonat det här med de här kossorna just nu skulle man väl kunna säga. Och ja, hur mycket behöver vi köra kors och tvärs över planeten egentligen bara för att tjäna pengar åt de här företagen? Vi kanske skulle spara på något annat om vi inte gjorde det. Optiken i det här med ny kärnkraft och stål utan kol räcker inte. Och det är några traljökar då ifrån miljösvängen igen då. Som, ja, vad ska man säga, med begränsad seriositet för fram sina argument helt enkelt. Och dessutom har en rolig bildsättning då på då, dels statsministern Stefan Löfven och dels Ulf Kristersson då. Och jag vet inte det där alltså. Egentligen. Alltså det där är ju någonting som gör miljörörelsen enorm skada. Inte det där för mycket. Men det är klart det är, visst, jag fattar att det är någon som har räknat ut att det är så där mycket. Men jag tycker det verkar helt. Det är överdumt alltså. Igen. Eller också överskattar jag det allmänna. Kan ju vara så också. Så kan det ju vara. Facebook hur som helst blockerar australiensare från användare då för att titta och dela nyheter. Som sagt. Det är inte bara i Norrland vi har ett Indien eller så här. Det finns ju kronkolonier också. Och där utbildningsbehovet eller folkbildningsbehovet vad det är. Det ska man också veta. Och det ska man inte glömma bort. I det här. Och. Det kommer ju bli en enorm dramatik och det är fantastiskt det här att få göra det tillsammans med er. Ni är för jävla bra helt enkelt. Helt otroligt roligt tycker jag. Ni ska ha stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni hänger på den här kanalen och gör den till vad den är. Och ni ska ha tack för att ni fördjupar er och blir bättre och bättre och bättre hela tiden. Det är fantastiskt att se den utvecklingen. Helt otroligt roligt är det. Faktiskt. Det är kul som fan. Med det, kära vänner, så ja, så önskar vi varann en trevlig måndag och så hörs vi väl då
på onsdag om det inte blir alldeles för jävla rörigt med någonting som det här i Malmö till exempel. Det skulle ju kunna bli så. Men som sagt, det är mycket som går ihop sig nu. Faktiskt. Ja, som sagt, trevlig måndag på er.